Okej, då ska det bli en liten uppdatering hur det går för mig att leva som axgan. Vilket ju var mitt senaste uppdrag här i Hungry for Saltvik-projektet. När jag började uppdraget så trodde jag att jag åt ganska mycket åländska produkter redan. Men sen när jag gick igenom vad jag egentligen äter till vardag så visade det sig att det är ganska mycket utländskt ändå som jag inte riktigt hade tänkt på. Till exempel mjöl. Äter jag ganska mycket från utlandet. Krossade tomater klarar jag mig inte utan, visar det sig. Ris eller inte åländskt. Äter ganska mycket kikärtor och linser. Kommer inte från Åland. Sen har vi en av mina viktigaste stapelvaror, olivolja. Heller inte åländskt, växer väldigt få oliver på Åland. Och sen sist men inte minst, rödvin. Det vill man ju ha då och då. Så när jag började den här utmaningen så fick jag verkligen börja från grunden och kolla vilka kolhydrater, vilka proteiner och vilka fetter jag egentligen äter och försöka byta ut dem då mot åländska. Och det här var ett ganska stort jobb, märkte jag då. Jag började med kolhydraterna och åkte ut i Överängskvarn i Saltvik. Och man kan väl säga att utan den så hade jag inte klarat av den här utmaningen. För jag äter väldigt mycket bröd och jag äter väldigt mycket pasta. Så när jag var dit så hämtade jag väldigt mycket åländsk vetemjöl. Som man kan baka bröd på. Och sen visade det sig även att de har en viss tillverkning av pasta. Som är gjord på åländska, ska vi se om man får med det här. Åländska ägg och åländsk mjöl. Där pastaskruvar. Jag tror inte de här finns i butiken än, men de finns åtminstone på Åland och de var faktiskt supergoda, så det var roligt. Och samma sak, risotto, hur gör jag det utan att få använda italiensk ris? Jo, speltotto. Slipad spelt, eller dinkel. Funkar också bra, så att mitt liv var därmed säkrat. Jag fick i mig mina kolhydrater tack vare åländska spannmål till stor del. Sen har jag även kompletterat med en hel del potatis. Jag äter mycket mer potatis än man gör i vanliga fall. Den finns ju år runt åländsk potatis och den är också väldigt god. Proteiner var nästa steg. Jag äter ganska mycket åländsk kött i normala fall. Men jag äter inte kött ofta. Nu var jag däremot tvungen att äta ganska mycket kött. Det finns ju åländsk lamm och åländsk, det finns till och med hjortar och det finns kossor och allt möjligt. Och jag äter väldigt mycket lamm som var supergott. Åländsk nötkött, jättegott också. Problemet är att hitta andra proteinkällor än animaliska. Kött. Ost, ägg och mjölk finns det mycket som helst av. Lite sämre med baljväxter den här tiden på året. Ärtor fanns det. Från året från Överängskvarn. Och jag ska göra lite ärtsoppa ikväll, jag tänkt. Med griskött från Nygårds också. Men i övrigt baljväxter är jättesvårt. Inte så mycket kikärtor och inte så mycket linser. Fisk också ett litet problem. Man ska väl inte äta Östersjöfisk för ofta. Så det har inte blivit så jättemycket fisk. I normala fall så äter vi väldigt mycket skaldjur och tonfisk. Men det var ju kört nu då. Och sen det största problemet av allt har väl varit grönsaker den här tiden på året. Det finns ju vissa grönsaker i de åländska butikerna som kommer från Åland. Lök till exempel. Jag har ätit picklad röd lök med allt den här veckan då, som jag har varit axgan. Och jag har också ätit morötter, åländska morötter. Och vi åt även lite rödbetssoppa. Men i övrigt så finns det inte så jättemycket. Om man inte är väldigt aktiv och söker mindre producenter eller liksom har en bra planering och odlar själv som man sen konserverar till vintern då. Till exempel om man har ett växthus och har tomater så kan man kanske göra passerade tomater som räcker hela året. Det har inte jag gjort, så jag har inte haft några tomater den här veckan alls.
Men det har gått bra överlag. Jag har väl saknat vissa grejer. Framförallt det här då, krossade tomater, har jag ett väldigt stort sug efter. På samma gång skaldjur har jag väldigt svårt att klara mig utan i framtiden. Så där kommer jag nog att återgå till mina delvis gamla vanor ändå. Och sen förstås rödvin då, det finns ju lokalt producerad öl, men det är inget substitut till vin tycker jag riktigt i alla fall. Men den största förändringen jag kommer att göra för det här, det är nog att börja äta åländska spannmål mycket mer. Gå från att 0% typ av det spannmål jag äter jag varit åländskt till ja, nästan 100%. Jag får nog smyga in lite italiensk pasta då och då, men ja, jag tänker nog köra åländskt i fortsättningen. Men överlag så tar jag väl med mig att det går att äta otroligt gott genom att bara äta åländskt. Till exempel frukosten är ju helt 100% fixad, förutom möjligtvis kaffe då. Det finns ju åländskt rostad kaffe, men är det en axganprodukt i och med att bönorna ändå inte växer här? Jag vet inte riktigt. Men frukosten, vi har ägg, vi har havregryn, vi har olika former av pålägg. Till exempel leverpastej finns åländsk, korvar och ostar och alla möjliga sorter. Så det blir ju superlyxigt. Man kan till och med lyxa till med lite bacon och så. Tyvärr då ingen apelsinjuice eller kaffe då, om man ska vara strikt. Men man kan få fuska lite i alla fall. Det kanske godaste jag äter under veckan skulle jag ändå säga var den åländska pastan som jag gjorde. De här pastaskruvarna där jag använde en blåmögelost som jag hade köpt. Och som jag blandade med lite åländsk yoghurt och kokade en väldigt god ostsås på. Det var faktiskt väldigt gott. Det skulle man kunna bjuda en italienare på utan och att skämmas. Jag gjorde även en pasta med lammentrecott som var otroligt god. Och sen är jag sugen på att se hur kvällens ärtsoppa blir. Den kanske blir supergod med. Ja, så en positiv upplevelse och jag överlevde, som du gör.